Ja, nu står vi här på Elfack där vi precis har haft ett spännande scensamtal med Sveriges kändaste elektriker Håkan Svanström. Men här får du några av godbitarna med saker du kanske inte visste om honom. Håkan, jag kan inte riktigt släppa det här med er YouTube-succé. Den ger ju er mycket makt. Vad vill du göra med den makten? Jag har väl inte tänkt på det, men vi har väl använt det till en del bra saker tror jag. Som det här med Elgiganten till exempel och lite andra saker. Och sen vill jag ju hjälpa till och lära skolorna att bli ännu bättre i sin undervisning. Jag vill ju förmedla vår verklighet ut till skolorna. Det är väl det jag vill göra. Sen har vi också gjort lite för Barncancerfonden. Vi har hjälpt en familj som har det jättetufft med 3 barn, varav 2 har cancer. Där är väl sådana saker som jag känner att det är jättebra att kunna använda den makten då som vi har, eller möjligheten att få ut ett budskap. Det har jag gjort. Det tycker jag har varit viktigt. Varför är det så viktigt för dig att vara ett familjeföretag? Ja, men alltså behålla kontrollen och greppet om kvaliteten. Och jag är ju med och petar i allting. Vi har ju 400 jobb i månaden och jag kan ju vara med och peta i små saker, för jag vill liksom att det ska bli rätt hela vägen. Gentemot kunderna, gentemot oss, gentemot alla. Och jag tror man förlorar det om man blir uppköpt av ett större företag. Vi ska förknippas med att vi levererar kvalitet, och om vi gör fel så ska vi fixa det snabbt. Ja, men alltså, det var ju bara ett kvitto på det alla visste. Alla i min närhet visste liksom att jag kan ju vara en jobbig jävel, men familj kan bli sjukt trött på mig för att jag har så jävla mycket idéer och kan ändra mig fort som fan. Liksom. Och jag ser ju inte problemet. Jag tycker bara att nu gör vi så här eller så här, och att man ändrar sig. Men ja, det är som det är. Liksom. Det är väl bättre att berätta, så här är det. Jag har liksom fått en diagnos, det är inget märkligt med det. Nu ska vi testa lite olika mediciner, får vi se vad som händer. Jag märker ingen större skillnad.